Att arbeta på distans blir allt vanligare och det här leder till många förändringar på en rad olika områden. Om hur vår vardag och vår arbetssituation påverkas av distansarbete handlar det här fjärde programmet i UR:s serie IT, vardagsteknik. Att arbeta på distans blir allt vanligare. Idag arbetar mer än 500 000 människor på distans minst en dag i veckan. Det har fått och kommer att få mycket stora effekter på många områden i samhället. Så här säger några röster ur IT-debatten. Egentligen ska man, tycker jag, prata om flexibla arbetsformer. Det är inte bara distansarbete. Och jag skulle vilja kalla alla sätt att arbeta utanför det traditionella kontoret mellan 9 och 5 för flexibla arbetsformer. Kanske så kan det ju bli så då, om man nu får då ta tidigare exempel. Där vet vi att järnvägen förändrade ju på ett nästan dramatiskt sätt vad hela den geografiska strukturen, befolkningsmässiga strukturen i vårt land på 1800-talet där nya samhällen egentligen växte upp på grund av den då nya kommunikationstekniken och nya järnvägssamhällen. Och vi vet hur bilen under 1900-talet på ett väldigt radikalt sätt egentligen har påverkat det sätt på vilket vi bor och arbetar. Och där tror jag möjligen då att den här nya informationstekniken kan kanske inte få lika dramatiska följder, det är omöjligt att veta, men att den får effekter, det är jag helt övertygad om. Och där kan jag också se någonting positivt, därför att den är ju i någon mening miljövänlig. Va? Vi slipper färdas i bilar för att komma till våra arbeten. Vi slipper skicka en massa saker på papper, vi kan skicka det elektroniskt istället. Och där ser jag viktiga vinster. Det föds också ett nytt ledarskap, en ny typ av ledarskap tillsammans med den tekniken. Alltså ett ledarskap där man lär sig att hantera organisationer som agerar i nätverket, organisationer eller en organisation där det inte finns tydliga gränser. Tanken att man ska ha beslutsförberedelser och sådana saker på nätet, den är, tycker jag, är väldigt tilltalande. Vi har ju flera statsråd som har börjat på det sättet. Margot Wallström, Anders Sundström till exempel. Jag tycker det är väldigt bra. Just för att ge tid för det som är riktig politik, det vill säga skapa opinion, lyssna på opinion, driva frågor framåt tillsammans med väljarna. Jag tror att det kan komma ut något väldigt bra av det här. Nya sätt att jobba som kan leda till att glesbygden får liv. Och det kan bli ett mycket miljövänligt samhälle om folk inte förflyttar sig fysiskt så mycket utan stannar hemma och jobbar eller flyttar ihop sina arbetsplatser i grannskapscentraler ute i glesbygden. Det leder i sin tur att det öppnas butiker, verkstäder, dagis, äldreomsorg, allt möjligt sånt. Så på så sätt så tror jag att vi kan komma in i ett gott informationssamhälle och leva ett bra liv. Ja, Arvidsjaur är ju en gammal skogsbygd. Och det gör ju det att de jobb som fanns här tidigare, det var ju jobb inom skogsbruket. Och vi kämpade länge. Vi kämpade oss led för att ha kvar skogsbruksskolan till exempel.
Men vad vi gjorde var ju att vi utbildade pojkarna till arbetslöshet. Och när kommunledningen, dåvarande kommunledningen, satte sig ner och tittade på det, så såg de klart och tydligt, där fanns inte framtiden. Och då började det föras en dialog. Alla partier var med och företagarna var med. Och vi var väl överens om att vi måste vara med i det som skulle bli framtiden. Och då såg vi data som någonting nödvändigt och så började. I Arvidsjaur har genom åren befolkningen minskat till 8000 människor. Men sedan man bestämde sig för att satsa på IT så har utflyttningen avstannat och arbetstillfällena har blivit fler. Ett stort internationellt företag som etablerat sig i Arvidsjaur är Hatch. Välkommen till vårt bokningscentral där Ulrika Karlsson. Vad gör ni här då? Mitt ute i glesbygd. Vi bokar bilar över hela världen kan man säga. Vi sitter här och tar upp beställningar från hela Sverige på bilhyror ute över hela världen. 1042 kronor kostar bilen per dygn och du ingår frikörsträcka, det ingår självskrivning. Men varför just här i Arvidsjaur? Ja, det var en bra fråga. Det kan man ju undra kanske. Kanske Arvidsjaur är ett av de bättre ställena att ha en sån här arbetsplats på grund av den kommunikationsmöjlighet som finns med resten av världen. Vi har ju hela infrastrukturen färdig här med datakommunikationer, telekommunikationer, flyg och så vidare. Som gör att det här är möjligt på en sån här ort långt ifrån huvudstaden. De kan säga att de vill ha en bil idag. Jag var någonstans, jag menar, i Stockholm ungefär. Det tyckte de är så självklart. Men då säger man att ja, men vi sitter inte i Stockholm. Så då, då frågar de att var sitter ni då? Jag är uppe i Arvidsjaur. Då tycker man, va? I Arvidsjaur? Om man tittar på det så är det så att när man etablerar sig på den här orten, jag tror på andra också, så får man en produktivitetsökning i företaget. Många pratar om 20% och det är klart, det är värdefullt. Hur kommer det så att man får en produktivitetsökning? Man får det för att här är arbetskraften kvar. Om man är i de stora städerna då flyttar arbetskraften. Det är en mer splittrad bild. Här blir man anställd av ett företag och det är man lojal mot. Och sen är det ju det att på skolan här har människorna fått en bra grund för att arbeta med datorer. Förhoppningen var att det var ett stort internationellt företag som flyttade hit. Så att det ska ju inte läggas ner imorgon utan ha kvar det här jobbet förhoppningsvis som jag sköter med. Jag flyttade hit ifrån Mora på vinst och förlust och jag fick jobb här. Ja, framförallt att ha ett jobb är väl egentligen det viktigaste. Har man inte ett jobb så är det inte roligt. Nej, men det tycker jag är väldigt fint. Det jag gör, det ska jag trivas med. Och jobb, det tror jag är viktigt. Jag har aldrig varit arbetslös, utan jag har alltid gjort någonting sedan jag var 13 år. Och det tycker jag är roligt. Jag kompletterar skola och jobb, och därför tycker jag om att jobba. Så att jag tror att jobbet, det är viktigt. Tror du om den nya tekniken? Kan det vara en räddning för glesbygden? Ja, visst kan det. Då har man ju, jobbar man ju på samma villkor i princip. Du har ju, i och med det här, alla modem och satelliter och så vidare, så spelar det egentligen ingen roll var du sitter. Utan man kan ju lika gärna sitta uppe i Arvidsjaur som nere i Stockholm. Om ni nu inte hade hoppat på det här IT-tåget som man brukar kalla det, vad tror du att ni hade varit idag då? Då hade vi nog varit dels en befolkningsmässigt mycket mindre kommun. Och dels hade vi inte varit en kommun som företag faktiskt nu kommer till för att etablera sig. I hela Hertzvärlden så har det aldrig hänt förut att en bokningscentral har separerats från huvudkontoret. Lite andra biltyper där också. Man fann då att i norra Norrland, som då är känd för sin pålitliga arbetskraft också, så fanns det alltså den här möjligheten just i Arvidsjaur. 9658. Det tar alltså cirka 3-4 sekunder för en kund som ringer till oss och bokar en bil och vill ha den till exempel i Melbourne, Australien. Det tar 3-4 sekunder för bokningen att gå via systemet över till USA, behandlas i stordatorn där och skickas till den station i Melbourne där kunden ska hämta bilen. Så tar det alltså den tiden innan du börjar knattra ut en bokning där. Så det är alltså en intensiv databehandling som går väldigt snabbt. Mm.
Ska vi sätta önskemål på den kanske? Det är ju en väldig aktivitet här. Det är ganska stressigt arbete, va? Det här kan vara periodvis väldigt stressigt. Nu är vi inne i en av de stressigaste perioderna. När i stort sett varje person har endast fikapauser och lunch att andas ut på. Man blir nog aldrig full lärd, utan det är mycket. Det är mycket. Men det är roligt när det är mycket. När man går på lunch så är det så pass nära till hemmet att det tar cirka 5 minuter för var och en att ta sig hem. Man kan alltså käka lunch i en timme och varva ner i hemmet och så tillbaka. Man behöver inte vara kvar i den här miljön överhuvudtaget under lunchen. Vi ska ju inte bara bygga då på ren dataanvändning. Utan vår framtid ligger väldigt mycket också i testverksamheten till exempel. Och testverksamheten får ju med sig flera hundra gäster som bor i vår kommun under vinterhalvåret. Och de bor ju naturligtvis här, för härifrån finns det bra kommunikationer fysiskt men också i kabel. Och det ena ger det andra. Det betyder att det blir en ökad rörelse på samhället. Och det betyder att det finns ju större möjligheter för restauranger och nöjesliv överhuvudtaget. Och jag tror ju att det ena goda för det andra med sig. Så det gäller ju att se till att man stannar i den här spiralen. Och att vi har den infrastrukturella standard som de här människorna behöver. Då kommer vi att växa. Det finns även andra företag som har lockats till Arvidsjaur. Nyetableringarna blir hela tiden fler och fler. De tidigare basnäringarna för bygden ersätts av framtidens kompetens- och serviceföretag. Och därmed så har även andra verksamheter fått ett uppsving. Ja, men de betyder mycket för att Arvidsjaur ska kunna utvecklas. Är det bra i Arvidsjaur? Ja, det är skitbra. Varför då? Det är varmt. Bra att det händer något positivt. För att det är ju ett så litet samhälle så att det måste ju hända något. Så att de överlever. Så att ungdomarna slipper flytta. Livskvalitet är det att ha ett bra jobb som man trivs med och bo bra där man trivs. Jag tror att vi kommer att växa. Och jag tror vi kommer att växa av de här orsakerna som vi har nämnt. Jag tror att folk kommer att fråga efter en trygg miljö att växa upp i. Jag tror folk kommer att fråga efter en bra miljö att leva i. Ta vårt dricksvatten till exempel. Inga tillsatser. Och det smakar jättebra. Och jag tror alltså att biltestverksamheten, turismen och hela IT-sidan kommer att växa i en kommun som Arvidsjaur. Ja, kanske IT och distansarbete kan ge oss en bättre livskvalitet. Och inte bara för glesbygden. Det kanske också gäller för våra storstäder. Men hur är det egentligen? Agerar IT-förespråkarna som de lär? De pratar om den nya tekniken, att nu ska vi jobba på distans. Vi behöver inte några arbetsresor till arbetsplatsen. Vi behöver inte åka till jobbet. De människorna... De intar en helt annan åsikt när det handlar om Dennispaketet, tjänstebilar, förmånsbilar. Då plötsligt, då ska bilindustrin leva. Då måste vi tänka på att vi ska kunna åka bil till jobbet. Då är det igen motorvägarna och betong det handlar om. Inte de digitala motorvägarna. Påverkar det här på något sätt samhällets satsningar på vägnätet till exempel? Ja, det där är väldigt spännande tankar. Det är svårt att förutse exakt hur det kommer att påverka. Men om det är så att det som vi kallar för drifttider, det vill säga att det här mellan 8 och 5, att det är våra fasta arbetstider, om det kommer att förändras, så kan det ju påverka att man inte behöver ha en trafikapparat, till exempel i storstäderna, som är dimensionerad precis att klara just den här timmen på morgonen och den här timmen på kvällen. Det kan jag se att
kan ha ganska stor betydelse. Flexibiliteten blir större i arbetstiderna. Det kommer också att innebära att man kan ha till exempel en bättre kollektivtrafik under en större del av dagen. En som inte behöver resa så mycket är Peter Randberg i Karlskrona. Han har ett rörelsehandikapp och studerar på distans med Lunds universitet. För honom betyder IT-tekniken inte bara studier. Det har nog de här sakerna. Dels har min utbildning blivit bättre. Dels har jag kommit in på någonting som förmodligen kommer att kunna bli min karriär i framtiden. Någonting som jag gärna vill jobba med och se hur man ska kunna använda detta. Det faller sönder i två saker. Det ena är att det har hjälpt mig i mina studier. Jag har förmodligen blivit, även om jag kanske hade klarat kursen ändå, så har det förmodligen gett mig mer och gjort att jag har klarat dem bättre. Jag har fått bättre betyg på dem. För att jag har kunnat vara med mer, jag har kunnat ta mer del av undervisningen än vad jag skulle kunna göra om jag bara satt hemma med en fax. Och det andra, och kanske ännu större, är att jag har fått vara med och prova ut en teknik och vara med och lära mig. Alltså, mycket om det här som förmodligen är framtidens teknik och det sätt som man kommer att läsa på i framtiden. Kanske inte exakt så som jag har gjort det, för att jag menar, det här är verkligen i sin linda. Vi håller på att testa och vi går igenom alla barnsjukdomar som det här kommer att ha. Men det har skapat en förståelse för mig, en förståelse och en kunskap för vad som kommer och hur man faktiskt kommer att kunna använda det här. Men blir det inte en sämre inlärning när du inte kan träffa läraren och eleverna och diskutera med dem? Alltså dessa momenten gör jag exakt likadant som jag skulle gjort om jag satt ner i Lund. Enda skillnaden är att då skulle jag satt mig på någon av skolans datorer och gjort det här. Men vad menar du att den här kanalen tar för mycket plats eller? Förmodligen. Alltså, ja, det har jag gjort så någon gång innan. Det är lite knöligt det här med att okej, jag är med på det här, de här olika flödena som du har, men jag tycker att det är lite smålömskt med att hålla reda på när du räknar effekten på det här. Alltså om det är klämspänningen eller om det är alltså totalspänningen som du ska använda. Jag får ju kontakt med läraren. Jag kan ta kontakt med läraren inför labben och jag kan ta kontakt med läraren efter labb. Det kan jag också göra över internet eller över telefon, så att det är inga problem. Och det är rätt perfekt att jag kan plocka hem programkoden över internet, sitta och köra labben här, redovisa ner den tillbaka över internet utan att köra de 20 mil som jag skulle annars behöva åka ner till Lund. Spara in mycket tid och mycket energi. I Västerhaninge bor Carla Albrecht. Hon är personalsekreterare och en dag i veckan arbetar hon hemma, uppkopplad via nätet med Nynäshamns kommun. Hejsan. Hej, hej. Så du ska tillbaka till jobbet nu? Jajamensan. Hur är det att jobba hemifrån? Det är alldeles utomordentligt bra. Varför då? Ja, jag behöver inte stiga upp så tidigt om morgonerna. Och jag behöver inte klä mig på det sättet som jag ska iväg till jobbet. Jag behöver inte passa tiden riktigt så noga som när jag har busstid och passar och ger mig iväg. Jag tror ju faktiskt att det är bra att man inte har så, till exempel, så mycket trafik. Nu åker jag ju som regel kollektivtrafik. Men de som kör bil, där tror jag faktiskt att det finns en miljöaspekt i det. Jag kan tänka mig att det är bra om inte alla kör bil varje dag. Utan det finns människor som jobbar hemma vissa dagar i veckan. En eller flera eller vad det nu kan tänkas vara. Behovet av resandet blir ju mindre. Och jag tror att bostadsområden kommer att påverkas också. Det blir mer liv i bostadsområdena och det ställs andra krav och blir andra behov i bostadsområdena om det finns fler människor hemma. Va? Och kommunikationsbehoven kommer att minska naturligtvis på sikt. Va? Utgångspunkten för vår satsning på det här distansarbetet har varit att försöka hitta nya arbetssätt som gör det möjligt att bättre kombinera
familj och arbete. Vi tror att människor idag utsätts för ganska stora påfrestningar då man ska kombinera ett heltidsarbete med familj och andra förpliktelser. Som personalsekreterare, men ofta sekreterare i olika sammanhang, i olika forum. Så jag har väldigt mycket protokollskrivning. Så att jag skriver väldigt mycket. Jag skriver fram avtal och läser väldigt mycket. Men det behöver ju i och för sig ingen PC för. Men det är mycket textmaterial, nya avtal, nya lag, förändringar i lagar, AD-domar som ska läsas in. Och det gör jag väldigt koncentrerat när jag jobbar hemma i förhållande till arbetsplatsen. Det är ju den stora skillnaden. Det är märkbar skillnad. Jag tror en förutsättning för distansarbete är att det finns förtroende och tillit mellan chefen och den anställd som ska distansarbeta. Och om man inte har det förtroendet så tror jag inte man ska gå med på att den anställde distansarbetar. Sen tror jag också det är viktigt att man formaliserar distansarbetet i någon form av avtal mellan chefen och den anställde. En som intresserat sig speciellt för arbetsrätt vid distansarbete är Lennart Forsebäck. Det är mycket som bör avtalas för den som vill arbeta på distans. När man sen tar upp det här med sina arbetsgivare så tycker jag att utgångspunkten ska vara att man ska komma överens om vad som gäller och att det också ska mynna ut i ett avtal mellan arbetsgivaren och den anställde. Och det hänger samman med att lagstiftningen släpar efter. All lagstiftning, både arbetsrätt och skattelagstiftning och annat, utgår ju från att vi skiljer väldigt noga mellan våra bostäder och våra arbetsplatser, och det förutsätts att vi ska jobba i speciella lokaler och resa till de här lokalerna. Vad är det som till exempel inte finns reglerat? Det är ju arbetstiden finns inte reglerad. Det är ju även försäkringarna om det skulle hända någonting. Arbetsmiljölagen är ju delvis inte heller reglerad på det sättet för mig. Det är väl vad jag kan komma på just nu. Så du lever lite farligt just nu? Ja, det gör jag. Så ta det försiktigt i trapporna. Det är som jag ser det en risk, speciellt om man inte har ett avtal, att man kan råka väldigt illa ut om man får en arbetsskada till exempel. Det här kanske är hanterbart om man har ett avtal som sagt och om man har en fast och reglerad arbetstid. Men har man oreglerad arbetstid och snubblar i trappan en lördagkväll eller liknande, tror jag att det kan bli väldigt besvärligt att få ut ersättning för arbetsskada. Även om man faktiskt var på väg till sitt arbetsrum. Arbete på distans, om det ska fungera bra, inte ett antingen eller, utan man ska slå vakt om det bästa i arbetsplatsgemenskapen och se till att få träffa sina kollegor regelbundet en gång i veckan eller vad det kan vara, men också ha möjligheten att kunna när som helst i veckan gå till en arbetsplats för att dels träffa kollegor och kanske dels ta hem dokumentation och helt enkelt därför att man vill det. Hej! Hej, hur är det här? Du jobbar bara en dag i veckan hemma. Ja. Man får inte klämma till med flera dagar. Jag är ganska beroende av dels visst arbete som måste utföras på själva arbetsplatsen. Men för mig då, först och främst, människan är ju en social individ. Och jag tror mycket på att man behöver vara kvar på arbetet emellanåt för att ha den här kontakten. Det ges väldigt mycket information, informell information på en arbetsplats som man inte läser sig till vid kaffebordet, i korridorerna, vid de här samtalen som man har med folk. Folk som sticker in huvudet och glammar lite grann på jobbet. Och den informationen tycker jag är väldigt viktig för att känna delaktighet i arbetet. Jag är också en social individ och vill inte avvara
mina kollegors närvaro. Ja. När man är delaktig, då blir man mer motiverad och jobbar på ett effektivare sätt. Sen i sig också att man i vissa tider kan jobba i sin egen miljö, sin egen hemmiljö, ostört, som gör att man blir mer effektiva och hinner med mer saker, tror vi. Jag är alltså tillgänglig från 8:00 per telefon. Och då så gör jag det arbetet som jag under veckan har samlat ihop för att göra hemma. Jag måste ju förbereda mitt hemarbete. Och då sätter jag igång och jobbar. Och sen kör jag ganska energiskt. Och ibland känner jag inte att 11:30, 12:00. Förrän, ja, det kan bli både 12:30 innan jag känner att nej, nu måste jag nog ha någon, antingen någon bensträckare eller äta något eller någonting i den stilen. Men jag kan också ta mig en promenad. Om det är sånt väder så att jag tycker att nu går jag ut en stund. Att det är fint i trädgården eller fint ute i skogen. Gångsväng. Och sen fortsätter jag som regel. Eller jag har inte sagt att jag fortsätter, men som regel så sitter jag inte så länge på kvällarna, för att kvällen är inte min tid, utan det är morgonen det är effektivast. Finns det andra förtjänster som kommunen kan göra? Ja, på sikt, om man bedriver detta i större verksamhet, så tror jag att vi kan minska vårt behov av lokaler till exempel. Att man samutnyttjar kontorsrum på ett bättre sätt än tidigare. Vi tror också kanske att genom att vår personal får den här möjligheten till distansarbete är mer benägna att stanna kvar i vår organisation. Vi har ju ibland haft svårigheter att rekrytera kvalificerad personal till Nynäshamn, men att man gärna vill bo kvar i Stockholm. Men genom det här med distansarbete så kan vi få möjlighet att behålla dem. Distansarbete. Ja, det kan som vi sett betyda mycket för glesbygden, för miljön och för effektiviteten. Men IT-tekniken ställer också nya frågor om trygghet och arbetsrätt till exempel. Frågor som våra nuvarande regelverk inte kan besvara. I nästa program ska vi tala om datasäkerhet, sekretess och censur. Vi ska bland annat besöka vårdcentralen i Skurup och Ystads sjukhus för att få reda på hur de löst sekretessen för sina patienter i sitt datoriserade journalhanteringssystem. Och vi ska besöka Sparbanken Finn i Lund för att se hur de löst säkerheten i sitt så kallade småmyntskort. Med mera, med mera. Kursmaterialet till den här grundkursen i IT 5 poäng består förutom av radio- och tv-program också av en kursbok, en distansstudiehandledning, 3 startdisketter och en CD-ROM-skiva. Vill du veta mer om kursmaterialet eller om själva kursen, ring gärna vår kundtjänst på telefonnummer 020 58 58 00.